Hej och välkomna till den här genomgången om regeletik, konsekvensetik och sinneslagsetik. En genomgång av de etiska modellerna för kursen religionskunskaps 1 på gymnasienivå. Om vi börjar med begreppen etik och moral som en kort sammanfattning, så kan man ställa sig olika moraliska frågor. Till exempel om jag ska skvallra på min kompis som fuskar på ett prov och jag upptäcker det. Är det okej att vara otrogen? Ska jag ge pengar till en tiggare vid Brunnsparken? Det är typiskt moralfrågor eller etiska frågeställningar. Och på de moraliska frågorna så finns det inga givna rätt eller fel svar. Utan de moraliska frågorna, svaren på de frågorna beror på vilken etik du har. Och etik handlar om att ha olika modeller för att göra rätt val i de här komplicerade situationerna. Och de etiska modellerna som jag ska gå igenom försöker ge en vägledning till att handla på rätt sätt i olika komplicerade situationer. Och då tänker jag prata om tre huvudsakliga sätt att svara på frågan hur avgör man vad som är rätt eller fel. Den första modellen säger att stämmer handlingen med de etiska regler vi har. Om handlingen gör det, då ska vi handla på det sättet. Och det här kallas för regeletik. Nästa modell handlar om konsekvenserna. Det vill säga konsekvenserna av handlingen goda. Blir det ett bra resultat? Och blir det ett bra resultat, då ska vi handla på det sättet. Och så talar en konsekvensetiker. Och den tredje modellen som jag tänker gå igenom, det handlar om sinneslagsetik. Och det handlar om avsikterna. Det vill säga avsikterna, intentionerna för mitt handlande goda. Ja, då är det ett rätt handlande och det kallas för sinneslagsetik. Och de här tre olika modellerna ger alltså helt olika handlingsalternativ eller helt olika handlingsutrymme i en moraliskt komplicerad situation. Om vi börjar med regeletiken. Hur avgör en regeletiker om handlingen som du ska utföra är riktig? Jo, då utgår man från de moraliska reglerna eller de etiska reglerna som finns. Rätt val är att följa de etiska reglerna, säger en regeletiker. Man kan också kalla regeletiken för pliktetik. För att det handlar om etiska plikter. Alltså pliktetik och regeletik är samma sak. Och då är det själva handlingen som man bedömer. Alltså är handlingen, följer den handlingen de moraliska reglerna? Det är inte resultatet eller avsikterna vi tittar på, utan själva handlingen som sådan. Och exempel på etiska regler som man ska följa, det är 10 Guds bud, en sån religiös regel, den gyllene regeln som finns i Nya testamentet som Jesus pratar om. Det är också en sån religiös regel, en etisk regel som man då ska följa. Och olika regeletiker kan ha olika etiska regler, men det som sammanför alla regeletiker är att man har en uppsättning med etiska regler som man tänker att man ska följa. Och religioner är då oftast regeletiska, till exempel judendomen, kristendomen, islam, typiskt regeletiska modeller. Och om vi tar några exempel på etiska regler, så du ska inte döda. Det är ett typexempel på en etisk regel som inte bara finns inom religion utan som finns i andra modeller och livsåskådningar. Man ska inte döda människor oavsett vad resultatet blir. Oavsett om det är så att man dödar en för att rädda 10, så är det fel att döda. Det är alltid moraliskt förkastat att döda en annan människa. En annan etisk regel är principen att, eller plikt, det är att man ska behandla andra som du själv vill bli behandlad. Det vill säga, gör du någonting mot någon annan så ska du vara beredd att den personen kan göra det mot dig. Och är du inte beredd på att den personen kan göra det mot dig, då är det inte rätt av dig att göra det mot den personen. Det vill säga, du ska behandla andra så som du själv vill bli behandlad. Du ska inte stjäla. Också exempel då på en etisk regel. Det är fel att ta saker som inte tillhör dig själv, oavsett vad du har för avsikter, oavsett vad resultatet blir. Det är fel eftersom du bryter mot en etisk regel. Inom religionen så finns det oftast regler för hur man ska handla. Det finns alltså olika regelsystem inom olika religioner för vad som är ett bra handlande. Och för en religiös person är det ju det som avgör vilken etik du har. Det vill säga de religiösa reglerna avgör din etik och moral. Inom judendomen ska man ta de 10 budorden. Bland annat, du ska inte stjäla, du ska inte
döda, du ska inte ha någon annan gud vid sidan om Gud och så vidare. Inom buddhismen så pratar man om de fem buddhistiska principerna, som också där handlar om till exempel att man inte ska döda och inte ska stjäla. Inom kristendomen så brukar man peka på Jesus predikningar och framförallt då bergspredikan och den gyllene regeln om att man ska behandla andra så som man själv vill bli behandlad. Och inom så gott som alla religioner så finns det olika typer av religiösa regler som man då ska följa, vilket gör att religioner oftast är regeletiska. Ett annat sätt att angripa det här med etiska problem, det är den konsekvensetiska. Och en konsekvensetiker svarar lite annorlunda på frågan hur man avgör om en handling är riktig. För en konsekvensetiker säger så här: handla så att resultatet blir det bästa. Det är alltså inte handlingen i sig som är det intressanta, utan vad blir konsekvenserna, vad blir resultatet av mitt handlande. Det är alltså resultatet, inte handlingen i sig, som bedöms när man ska avgöra om en handling är moraliskt riktig eller inte. Och man skulle kunna sammanfatta en konsekvensetisk princip som att man vill uppnå största möjliga lycka för största möjliga antal. Det vill säga, du ska handla på ett sånt sätt så att så många som möjligt får det bra. Och vad är då en konsekvens? Jo, en konsekvens är alltså resultatet av en handling. Det som händer av att du gör någonting. Till exempel, om du kör bil onykter och krockar med en annan bil, så är krocken och de skador som uppstår konsekvensen av handlingen att du kör onykter. Och en konsekvensetiker bedömer då, vad blir konsekvensen av ditt handlande? Och en konsekvensetiker säger så här då: gör så att de förväntade konsekvenserna blir så bra som möjligt. För just när jag säger de förväntade konsekvenserna, det är viktigt att komma ihåg. För en konsekvensetiker vill inte bedöma det som blir resultatet av handling, utan det som man förväntar sig blir resultatet. För ska man tänka så här: ska jag göra det här eller ska jag göra det här? Då måste man ju tänka, vad blir det förväntade resultatet av att göra på ett sätt eller göra på ett annat sätt? Och då ska det handla som att på ett sånt sätt så att det förväntade resultatet blir så bra som möjligt för så många som möjligt. Och det här innebär ju till exempel att det i vissa sammanhang kan vara rätt att döda en annan människa, för att resultatet av att jag dödar den människan blir bättre än att jag inte dödar den. Till exempel om jag dödar en för att rädda 10. Då blir resultatet bättre än om jag låter den här personen leva och han dödar 10 personer. Den tredje modellen och sista som jag kommer att prata om, det är sinneslagsetik. Och en sinneslagsetiker svarar att syftet eller avsikten med en handling avgör om handlingen är rätt eller inte. Det vill säga det sinnelag du har när du genomför handlingen. Det är inte handlingen i sig, det är inte resultatet och konsekvenserna, bara avsikterna. Hur tänkte du? Vad hade du för syfte med din handling? Vi kan alltså titta att det finns andra etiska modeller också, som dygdetik och situationsetik. Men de tre etiska modellerna som jag har gått igenom här, det är regeletiken. Och en regeletiker säger, handla så att du följer de etiska reglerna. Det är konsekvensetiken, som säger att du ska handla så att konsekvenserna blir så goda som möjligt. Och det är sinneslagsetik, handla utifrån ditt samvete och försök göra gott. Och de här tre modellerna någonstans utesluter varandra. Du kan inte vara regeletiker och konsekvensetiker samtidigt, utan antingen tänker du så att jag ska följa de etiska regler som finns, eller så tänker du att jag ska handla på ett sånt sätt att konsekvenserna blir så bra som möjligt.